så är det möjligt att jag så sticker också att det manglar akkurat som att agera det här eller så jag kan man säga att det så är det också för god visar upp på en kurv och sen jag vi kunde göra mot för Hanna för gå vi uppgåvan eller smylas uppgåvan eller för vinner god han ber upp en tjäna och en öppna rapport och det är som bara att man ber för människor det här kommer vi gott göra men så ofta är det inte ofta också en kanske är det för god och där börjar faktiskt att smylas om det för god så nu är det som korrekt så får vi börja en tuffa mat att tjäna god där och kan bruka det här störst. Jag börjar vi tror att det är alltid att det görs att